Tjenere, David och välkomna till en Minecraft Online på Suikor video. Och idag är vi här vid Balder och jag börjar jobba lite på den här saken här. Så många undrar säkert, vad är det här? Jo, det är en slags typ minecart-station, om man kan kalla det. Fast det är mer en launcher. Nej, men jag vet inte hur jag ska förklara, men den kommer i alla fall göra så att du kan köra 6 stycken minecarts efter varann. Och det funkar väldigt bra, tror jag. Jag har inte riktigt testat, men jag har testat på single player och då funkar det. Jag är inte säker på hur det går på multiplayer dock, men ja. Så jag skulle kunna förklara vad de gör och visa eller bygga en sån här grej. En del av det, bara den här delen. Så det här är 6 stycken såna här saker. Det ser ut som bara en piston just nu, men under så har vi den här saken här. Ignorera det här. Det behöver inte vara där. Men ja. Så oh shit. Så jag skulle kunna koppla ur alla förutom en, för annars kommer det lagga sönder här. Vi ska se. Som ni såg vad som hände där. Så det som händer är att den här pistonen drar bort railen, och under railen sitter ett block då som åker upp. Sen så åker det ner och sen åker den här tillbaka. Och det är vad den här saken är till för. Så jag ska försöka demonstrera här. Det är ganska svårt, men om vi gör så här. Okej. Om man tar en sån här power rail. Och så ska vi förresten sätta en piston så. Sådär. Och sen kan vi ta den där. Så om vi powerar en sån här power rail då, och sen ställer vi en minecart på, då kommer ingenting hända om du inte typ puttar den eller om den har haft fart innan. Men om ett block, kan jag säga igen, om ett block är bakom, då börjar den åka iväg. Och det måste vara ett helt fullt block, alltså med fullt menar jag typ ett träblock, och ett glasblock menar jag inte som fullt. Eller hur ska man förklara? Jag vet inte vad det kallas. Det måste vara solid, ett solid block. Så ja. Och jag kan bygga den här saken och visa hur det är. Så man gör så här. Sen har man en, jag ska bara ta fram saker. Oj. Så där. Okej. Så man lägger en repeater där. Det här kan vara ett block ner i marken. Det är helt beroende på vart du ska sätta den. Okej, och uppe på repeatern sätter ett block. Sätter redstone här och här. Och sen men så, alltså nej, så sen sätter du en redstone torch uppe på blocket som är över repeatern, och på den sätter du en sticky piston. Nej, inte där. Där ska du sätta en sticky piston. Okej. Sen nu lägger vi bara till det där blocket, bara för att det behöver inte vara där. Eller just det, nu är jag fel. Det kan vara ett block där om man vill, och sen sätter man en sticky piston här, sen ett block där, ett block, ska vi se, här. Och sen då en vanlig rail som sitter där, som ni ser. Så. Och jag kommer på den här saken helt själv. Det kanske finns någon som har kommit på den här exakta saken innan då. Men ja, jag kom på det själv. Och helt enkelt är det 6 stycken sådana här på rad bredvid varandra här. Så om vi aktiverar den här så kan ni... Oj, nu vart någonting fel. Just det. Den här ska vara på 2. Och så sätter den på 2 ticks. Vi glömde bort. Vi ska ha så igen. Och jag har upp ett fönster om du hör sådana fåglar. Kanske. Just det, sen så måste den bort. Som ni ser. När den aktiveras så åker den in där. Och när man tar bort den åker den bort. Så helt enkelt så ska minecarten stå här och ett block åker upp bakom den. Så ja, det är därför. Och det ska då hända med alla minecarts. Det ska stå en minecart där, det ska stå en minecart, nu ska vi se, här. Och de ska aktiveras samtidigt och blocken ska hinna försvinna och den här saken ska komma tillbaka innan de har åkt iväg. Så det är därför det har varit lite tricky. Och
Ja. Och här är då en sak som gör att det här händer snabbt. Så jag kan visa hur det ser ut. Jag måste dock ta bort de här railsen här så det är inte, som inte minecart som åker iväg. För jag har en kaktus där som kan förstöra dem. Jag kommer till det sen, varför den är där. Men vi trycker på den här kappen och så får ni se vad som händer. Och det laggar lite för att ni ser hur mycket fences det är här. Så på single player, eller på en single player värld där det inte finns lika mycket fences skulle inte det här lagga. Men det laggar här tyvärr. Men som ni ser, det händer, det blir sådär. Sen åker de iväg. Men nu väntar jag på att så. Okej. Och helt enkelt så är det bara massa såna där saker som jag byggde här på rad. Och jag har satt ihop dem genom att bara ta bara sätta ihop redstone så här. Nu vet inte jag om det här räcker ända fram. Nej, oj just det. Och det är nog smartare faktiskt att göra så här. Bara för att jag tror det. Fast, ja, jag vet inte. Men om man sätter en repeater så här, då kommer de alla bli ett tick efter varann. Och då kanske det laggar mindre. Och då hinner de. Jag ska se om jag gör så här då. Kanske det laggar ännu mindre. Ska se. Nu ser ni, nu blir det en på rad. Och det skulle nog se mer logiskt ut än att alla bör åka. Nej, det gör det inte alls. För om man tänker på ett tåg, då åker ju alla vagnar samtidigt i och för sig. Så vi kan göra så här. Vi sätter, oj, var tredje blir det va? Så vi ser. Nej, det ska vara en här. Så det kommer en till dem och en till dem. Yes. Och ja, vad skulle jag säga mer? Här över har vi dispensers. Och om vi lägger i en minecart i varje sån här. Nu har jag inte till varje då. Men om man lägger i där så trycker man på knappen. Oj, nu har det varit något fel. Varför? Jag tryckte på knappen. Varför vill den inte åka ut? Ta bort den här. What? Den här ska ju åka. Den ska åka ner, precis som med de andra. Ja, men som ni såg, då åker minecarten ner automatiskt och oj, då slipper man placera varje minecart. Vi provar det här igen. Nu funkar det. Okej, bra. Och jag funderar på ett sätt då att kunna fylla de här, alla de här automatiskt. Och om man kollar här då, så är det så att om vi kan för sig ta en minecart. Jag hade 6 stycken minecarts, men jag glömde ta bort railsen när de åkte tillbaka, så att 3 av dem förstördes i kaktusen, tror jag. Om de inte hamnar här. Nej. Så vi tar Ender Pearls. Okej. Okay. Kom igen. Så, om man kommer det här med minecarten. För att man inte ska åka igen. Så åker man in i en kaktus. Aha, oj. Ja, vi ska ha en fan, eller rail här också. Men nu har det varit lite fel där. Men helt enkelt ska minecarten åka in i kaktusen. Den förstörs av kaktusen och itemet hamnar över hoppern. Och hoppern tar upp det och det hamnar här. Så det är bara för att det är liksom en automatisk förstöringssystem. Jag vet inte vad man ska kalla det. Så hamnar den här. Ja. Och, Så ja. Och då funderar jag på, skulle man kunna göra något system så att de här hoppersarna skickar upp items, eller alla items, så att de hamnar i de här igen. Och det borde gå, men det kanske kostar ganska mycket. Så vi borde testa det. Men jag vet inte alls hur. Det finns ett sätt, vet jag. Och det är att man tar en hopper så här, sätter in dem så och så.
Och sen så lägger man liksom hoppers över där. Som går förbi hela vägen. Men då måste du ha minecarts i varje freaking hopper. Och det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Sen så det gånger 9. Så 22 gånger 9 stycken minecarts behöver du. Och det kostar iron. Så jag vet inte. Det finns säkert sätt att göra det. Men jag vet inte. Jag får testa med det till nästa gång. Men okej, nu är vi här med lite sweet quarter. Så yes. Vi har CV, Nedsing, Gruvis och Lyktan. Och vi ska testa då om det här funkar bra. Så det blir test nummer 1. Nu kör vi. Åh, sitter och laggar. Åh, det funkar. Vad nice. Oj. Nej. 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 Nej, det funkar inte. Åh. Vänta, det måste vi. Nej. Åh nej, jag kommer dö. Shit. Take 2. Åh, nu ska vi se. Lag. Okej, nu borde det funka bättre. Please. Åh nej, jag vill inte streama. Åh yes, nej. Vad händer? Varför blir det så där? Lyckligt när jag åker. Nej, jag har ingen skin. Det laggar alltid bra. Please, funka. Funka. Åh, shit, man är på klockan. De klockan nästan. De klockan. Vad kan det bli? Åh, det funkar ändå. Det funkar. Men det, jag vill inte att det ska vara så. Jag vill att det... Det funkar i alla fall. Grus hamnade efter det. Så vad jag tror man måste göra är att om man sätter power rails i början hela vägen, då kommer alltså det är så att eftersom att olika, alla åker olika lång sträcka, så kommer olika personer få olika mycket fart. Lyckan är med i Skype också. Oh yes, det funkar. Det funkar. Det funkar. Det funkar. Det funkar. Det funkar. Oh yeah. Det är slått. Åh, nej, vad hände där? Okej. Okay. Nej, det funkar nog rätt bra. Åh, oh, nice, det funkar nog bra. Vi får beta testa det här lite mer. Den är lille barn, va? Nej, nu har den här gruvet sett långt efter. What? Var det för mig? För att du åker sist alltid. Och shit, det kommer komma... kommer komma mobs på banan. Ah, shit! Spräng i sig. Hej, vad gör du? Aj! Okej, det där funkar det nästan. Alltså, vi ska fixa till det så det blir ännu bättre någon gång. Jag får testa med lite det. Testa med det lite sen efter den här videon. Men vi ska lägga till en till grej på baller då. Det är att vi ska ha lampor precis under railsen. Och ja, vi gör det i hela banan. Och det kommer se asnyggt ut på natten. För då kommer liksom lysa från baller. Så vi testar det. Vi kan göra så här. Vår tredje block sätter man så. Nu har inte jag så jättemycket glowstone lamps, men ja, det vi försöker. Så jag ska se, ska vi köra var fjärde eller var tredje dock? Jag tror vi kör var tredje. Oj. Vi ska ha dem rätt. Okej, nu måste vi alltid ha rätt, okej. Var tredje. Två, tre, okej. Där. Eller?
sen 1, 2, 3 där. Vi börjar lite lätt här och så får vi se hur det ser ut. Det borde nog se riktigt bra ut, tror jag. Sen den här förlåt. Den här byggnaden här nere, alltså själva huset där allting händer. Jag tror vi bygger liksom ett skal eller själva huset när kasta mer. Vi fortsätter med det här huset sen när vi har gjort klart all redstone så det funkar. Ja. Okej, så. Okej, vi kan hugga bort allt trä här och kolla hur det ser ut. Okej, det där kommer se ascoolt ut. Så det blir verkligen en fyrkant så här. Jag tror det blir bra i alla fall. Eller? Nej, jo. Belysning alltid bra. Och då kommer det liksom lysa upp här också på banan. Okej. Är det... Ska vi se light. Åh, då är det så... Åh, nice. Du kan inte spana någonting här på heller, tror jag. Nej, bra. Då är vi av med problemet att det kanske kan spana mobs på natten. Nice. Och så där ser hela den ut när den är klar. Så det kommer se coolt ut när hela banan är upplyst. Men det kommer ta ett tag. Och det var allt för den här videon. Så tack så mycket för att ni hittade. Så syns vi i nästa video. Hej då!